Kista är en härlig samlingsplats för företag, forskare och de boende i området. Kompetensutveckling nära företagen. Och ett rikt och glatt studentliv. En arbetsplats med shoppingmöjligheter. Alltid steget före. Kista Science City är en möjlighet för oss inom näringslivet att ha korta avstånd till både akademin och medborgarna. Det är ett naturligt sätt för oss att finna en mötesplats både med våra kunder, våra kollegor och också potentiella framtida anställda. Kista Science City, for all practical purposes, is the heart and the soul of the knowledge economy that has formed in Stockholm and is continuing to emerge. Kista Science City, platsen där Sveriges bästa förorter möts med världens bästa företag. Kärlek, engagemang och framtiden finns här.